Jag hoppas verkligen att de addar mycket mer customizations nästa. Sexan var ett bra exempel på bra customizations. För mig det var den jag såg Henke ha. Ja, det är den. Jag för mig han gjorde en bob som en power ranger. Ja. Vi ser om vi kan sätta några byxor på Panda. Det går inte. Jag är redo för en panna till, inga problem. Oh, jag... Vann jag? Oh! Ja, just det var jag som låg på etta, första plats. Just det. Du ser, då är du panda. Jajamän, jag totalt våldtog honom. Vem körde du som? Iron King? Kuma.